blödningar ibland och ja, allt egentligen som har rör kulturmiljön att skriva åt förr och senare. Så, och jag vet inte om ni har sett i annonsen, för den första annonsen som vi la ut om den här värmningen, där stod det att min kollega Lisa skulle vara med som en biolog. Jag vet inte om ni har sett den. Nej, okej. Okay. Nej, men vad bra. För det var nämligen så att Lisa har slutat sen dess. Så nu är det bara jag. Och tanken var då att vi skulle prata både natur och fornlämningar. Men nu när man inte är med så blir det mer fornlämningar. Men jag tänkte att vi skulle eventuellt passa på och titta. Lite beroende på hur kalla vi blir och hur länge vi orkar. Passa på att promenera bort till andra sidan gravfältet på den västra delen. Och titta, för där är man inte så ofta och där finns det en alldeles speciell grav som man inte liksom, har vägarna förbi, som är jättefin, helt unik i Sverige faktiskt. Den så kallade ekergraven eller solkorsgraven, lite beroende på hur man vill tolka den. Så vi kan väl se lite hur vi känner oss. Har ni något kaffe med eller så? Nej, jag behöver ingenting. Jag har gått hela dagen. Jag är väldigt intresserad. Ja, men vad bra. Jag har fikat till sina åt och gjorde det också. Okej, ja, men vad bra. Eller bra ska jag inte säga. Men... Ja, vi... Då vet vi läget lite. För vi hade skrivit med det annonsen att om vi tar med fika så fikar vi tillsammans. Jag tänker att då kan vi gå en bit och så kan vi ta kaffe och så kan vi gå vidare. Men då kör vi och så säger ni till liksom, om vi ska pausa eller hur vi ska göra. Och nu har ju faktiskt klockan passerat. Så vi går, tycker jag. Vi går ner till det. Här finns det ju väldigt fina sådana här kryckor. Och det är någonting märkvärdigt med dem. Ja, alltså både jag och jag skulle säga. Det som är märkvärdigt med de här kryckorna på Halsta är ju att det ligger ett röse uppe på en av kryckorna som liksom ligger en bit ifrån gravfältet. Och det ligger också på andra sidan. Det finns ju en promenadväg längs med järnvägen. Och där finns en liten skeppsättning som är väldigt gullig faktiskt. En från bronsåldern också. Det är lite tidig bronsålder tror jag. Då pratar vi kanske 1500-talet Kristus ungefär. Så det har nog varit för att det väldigt men en speciell miljö innan gravfältet började anläggas på allvar också. Men jag tänker att på de här kläckorna, de har sådana där utrymmen som man skulle kunna ha lite tak över så det skulle kunna vara ett rum där i klippor. Ja, alltså för väldigt, väldigt länge sedan, om man tänker känna på att stenåldern, när det var skärgårdsmiljö här. För vi har ju en process med landhöjning efter istiden och för 5-6-7-7 år sedan. Så vi ska prata på det sen, så var det ju faktiskt skärgård här. Med små kobbar och skär liksom, som stack upp ur havet. Ja, det har man ju förstått. Och då har ju det här varit en sån, en kobbe. Och då kan man definitivt tänka sig att det har varit att man har liksom skapat med hyddor i de här kryddrevorna och så. Absolut. Och där i Haninge centrum, ovanför Rudan, där är det väldigt mycket sånt också. Ja, uppe på klippan. Ja. Sådana där riktiga rum. Så där har vi folk bort. Kanske på stenåldern då? Ja, på stenåldern tror jag det. Absolut. Men det här med daterade det som stenålder och så, är det är inte säkert. Men det kan vara mycket äldre också. Inte liksom äldre än stenålder, för det är ju liksom den äldsta perioden som vi kallar tiden direkt efter istiden egentligen. Jaha, okej. Okay. Jag ska förklara lite mer, men vi kommer ut på en just det, jag menade järnåldern. Ja. Och järnåldern, den var inte så länge sedan. Nej, det blir på hur man ser det. Det får man tänka på hur länge perioden har funnits eller allt har funnits. Det är kanske inte så länge sedan. Det är vackert i naturen nu. Det är fina och kala. Men det behöver rensa stallarna bort här. Ja. Och det har de börjat där. Precis. Vi kommer fortsätta med det också. Förhoppningsvis nu i vinter. Ja, vad bra. Vi får bort fler kallar. Det har växt lite för mycket och lite precis på gravfältet. Är du inblandad i det arbetet? Ja, det är jag som håller i det. Gör du det? Ja. Vad roligt.
så. Det är inte jag som hugger ner trädet. Nej, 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 men du säger vilka. Ja, precis. Mm. Det finns en tjej där, men hon verkar inte vara med oss då. Ska vi vänta in henne lite kanske? Jag skulle väl lika. Jag ska bara ut och gå. Fina promenadvägar här runt omkring. Ja, väldigt fint. Det här är ju som ett stort tempel. Ja. Det är kanske spännande. Ja, man ser det så faktiskt. Imorgon ska det bli klart. Kallare. Alltså. Det blåser nordvind. Det låter på oss ännu mer. Kanske kan bli frost i natt. Ja. Det första gången. Det klarar man sig. Ja. Hej, hej. Hej, hej. Kom lite för sent, är det? Ja. Bättre sent än aldrig. Ja. Nu stannar vi här. Då fortsätter vi upp på stigen här. Nej, det tänker jag nog inte. Men eller det ska definitivt inte gå någon kär, men det är nog ganska blött. I terrängen. Det är rätt många ekar här. Ja. Är det? Och det är uppenbart att folk har planterat dem äntligen. Och de ska ju komma fram. Men de ska ju inte ta bort, eller? Nej, nej, vi behåller lampan. Och den här stora tallen också, va? Ja, jag tänkte vi skulle börja här vid tallen. Men den ska inte bort, va? Nej, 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 den är så fin. Vi har tagit fram den genom att ta bort en massa träd som står framför. Precis. Just för att den är så himla... Den är så fin. Jag vill inte gå ända fram till den egentligen. Men jag tänkte att jag brukar börja här när vi har guidningar. För den här tallen är så fantastisk på så många sätt. Den är ju väldigt, väldigt gammal. Jag brukar använda den lite som en så här tankefigur för att rama in den här platsen. Vi står ju faktiskt, vi står ganska högt upp i terrängen. Och det är kanske inte. Jag tyckte hon vinkade, men det kanske inte var. Nej. Nej. Det är lite snabbare. Nej. Ja. Ja, hur som helst. Vi står ju ganska högt upp i terrängen. Nästan på den högsta punkten. För marken sluttar ner egentligen på båda sidor om gravfältet. På den här sidan ner mot jordbruksmarken och så småningom ner mot Östersjön och mot det som har varit hav för länge sedan. Det här är faktiskt Stockholmsåsen. Det är en stor sandås som sträcker sig egentligen hela vägen från Stockholms innerstad. Mm-hmm. Ända ut hit och slutar nere i Västerhaninge faktiskt. Det blir Västerhaninge kyrka tar det som stopp. Så där befinner vi oss. Och den här tallen, den är ju, man ser ju direkt att den är stor och gammal. Och de har såna här, brukar kallas för pansarbark, såna här stora, hårda barkskivor. Och när den har sån pansarbark så kan man säga att den är nog ungefär 300 år gammal. Så den har stått där riktigt, riktigt länge. Och om man då tänker sig att den där tallen har stått där och växt i 300 år. Och så tänker man sig tillbaka till den tiden när den här tallen var en liten, liten planta för länge, länge sedan. Och då är vi liksom nere på 1718, ungefär då när Karl XII tog en kula borta i Norge och så. Och vad fanns då på den här platsen? Jo, på den här platsen så såg det nog ut faktiskt ungefär som det gör idag. Det betade nog lite djur här på den tiden som kom från gårdarna runt omkring i trakten. Och vägen som går mellan Västerhaninge och uppåt mot stan, den fanns förstås på den tiden. Här borta i Jordbro så fanns det ju inte Jordbro förstås, men däremot så fanns det ett båtsmanstorp som hette Hurtigstorp.
Det var båtsman då som hade haft ett torp i flera generationer, olika soldater med namnet Hurtig, ända från 1600-talet. Och det torpet låg precis där Hurtigs torg ligger idag. Så det var inte så, jättemycket som fanns här, men sen fanns förstås också avrättningsplatsen, ni vet den stora stenen vid vägen. Den fanns, och där avrättade man folk för 300 år sedan. Sen då, om man tänker sig att den här lilla, bredvid det här lilla tallskottet för 300 år sedan så låg det ytterligare en sån här stor tall som hade vält, som hade växt här i ytterligare 300 år. Då tänker man ju tänka sig en tall till tillbaka i tiden. Då är vi på medeltiden. Och hur såg det ut här då? Då fanns vägen förstås, med Västerhaninge och uppåt. Avrättningsplatsen definitivt. Och självklart också den medeltida kyrkan nere i Västerhaninge, som är sockencentrum vid den här tiden. Och så många gårdar runt omkring. Men här har det säkert även under medeltiden varit betesmark för djuren. Och sen kan man hålla på sådär och tänka tallar som liksom växer och faller i många, många år tillbaka. Men man får alltså tänka sig 10 tallar i rad för att komma tillbaka 3000 år. Och då är vi på bronsåldern, mitten av bronsåldern. Då börjar man anlägga det här stora gravfältet. Och sen växer gravfältet bit för bit för bit och används i någonstans mellan 1000 och 1500 år. Men som du var inne på också där, att den här klippformationen, den har faktiskt en gång för länge, länge sedan varit en liten kobbe i havet. Så jag vill bara visa så ni får lite perspektiv på vad den här platsen är. För ungefär 7000 år sedan, 500 före Kristus, då var det här hav till största delarna. Efter istiden så hade ju landet varit nedtryckt under den här kilometertjocka isen under lång, lång, lång tid. Så landet börjar sakta höja sig ur havet. Och här står vi faktiskt nu idag. Och när det var så kallad mesolitikum, jägarstenålder, då var det här en liten, liten kobbe i havet. Och här fanns det faktiskt ett läger för säljägare. På andra sidan av det här lilla bergsknallen. Så när man skulle bredda järnvägs, alltså banvallen, gjorde man en arkeologisk utgrävning där och hittade liksom resterna efter en liten hydda, en eldstad och man hittade sälben och man kunde liksom se att här var de. Kom i sina kanoter. Och det har funnits andra öar runt omkring också förstås. Då. Så att sen som sagt gick det många, många tallar om man så vill, eller många tusen år. Och så småningom när landet har stigit upp ur havet och det finns fullt av gårdar här i trakten som bedriver jordbruk och har djur och så. Då börjar man samlas här och begrava sina döda. Och så växer det här stora, stora gravfältet till bit för bit. Men det här området, det är ju på andra sidan vägen. Just där det. Industriområdet är. Ja, precis. Och det är också faktiskt så att man, när man skulle bygga industriområdet, nu ska vi se var vi befinner oss, vi har jordbrolänken här va. Då gjorde man också en utgrävning i det här området. Och här hittade man en jättestor stenålders på plats med hundratusentals fynd. Så här har man nog haft någon slags samlingsplats under stenåldern. Folk har kommit paddlandes från olika håll. Och så har man samlats för att ha fester och kanske bröllop och såna årstidsbundna firanden under stenåldern. Så det finns otroligt mycket arkeologi i det här området. Ja. Men här finns ingenting nu? Det är bara inte som jag vet. Nu, nej. Och när de tog upp sanden, gjorde det här stora gropet här på andra sidan. De hittade ingenting där. Det tror jag inte. Den här stora boplatsen som låg längre norrut. Vi kan vända oss om, så kan vi gå ner lite åt det här hållet ner. Den här där grafen börjar på riktigt. Här ska vi gå. Ja, det är bra. Det är bra. Ja. Så, när man står här ungefär så har man ganska bra utsikt över gravfältet. Man ser ganska långt också nu med alla vi får brännas vid. Ormbunkar har lagt sig ner. Så ser man gravarna väldigt, väldigt tydligt. Och man ser också att gravfältet sträcker sig väldigt långt bort. Och här där vi står så ser ni den här jättetydliga
tydliga rektangulära graven. Eller stensättningen, vilket man kallar den. Och man kan väl säga att gravfält från den här tiden, alltså slutet av bronsåldern och början av järnåldern, man kan säga 1000 före Kristus till 500 efter Kristus. Det vanliga är att gravarna är som här, flacka, inte liksom några stora runda kullar, utan ganska så platta i markytan. Eller är resta stenar, som vi också ser jättemånga här på gravfältet. Så på så sätt är Jordbrogravfältet väldigt typiskt för sin tid. Men det är också väldigt ovanligt. Det är alltså helt unikt i Norden faktiskt. Och det beror på två saker. Dels är det väldigt, väldigt stort. Det vanliga när det gäller gravfält från den här tiden är att gravarna är samlade i små grupper. Lite här och där, lite utspridda i landskapet. Kanske 10-20 stycken. Alltså en liten grupp människor som har begravt under en kort period på platser och sen flyttat vidare. Men här är gravfältet alltså det största i Norden från den här tiden. Det är 100 000 kvadratmeter stort. Och när man räknar gravarna, för det har man ju gjort såklart, senast man gjorde en ordentlig räkning så på 80-talet, då kunde man räkna till ungefär 600-650 gravar som man kunde se i markytan. Och det som är också väldigt typiskt för den här perioden är ju att man vet att det man ser är bara liksom en liten del av det som finns. För mycket ligger under marktäcket, så när man lyfter på marktäcket så dyker det upp mycket mer som man inte kunde se annars. Så att gissningsvis så innehåller nog jordbrogravfältet mellan 2 och 3000 gravar. Och av det kan man då också dra slutsatsen att det här är en begravningsplats för en bygd. Det är flera olika gårdar här i trakterna ner mot Kalvsvik och bort mot Västerhaninge som har kommit hit och begravt och kanske också firat andra högtider här. Man har samlats, man har kanske, ja, som sagt haft bröllop, alla de här livets stora högtider som ju alla tider man har behövt ha. Och när man började begrava här, då var havet inte så långt borta som det är idag, utan det är mellan 600-700 meter upp till kilometer till havet då. Så att man kunde enkelt komma hit med sina båtar och liksom dra upp båtarna och promenera upp hit på en väldigt kort stund. Det andra som är väldigt unikt med jordbrogravfältet, det är att gravarna har väldigt konstiga former här just. Det är typiskt för den här tiden att man har väldigt prydliga cirkulära gravar som är platta i markytan, men man har lagt ut stenar så här i en rund kant och så har man lagt begravningen i mitten av graven. Eller till exempel som här då, en rektangulär form. Men här finns det alla möjliga olika former. Det är geometri på liksom avancerad nivå. Och också mönster som är lagda inuti de här geometriska formerna på olika sätt. Så kolla på lite exempel. Det finns också domarringar och stenkretsar och åttkanter och femkanter. Som är liksom utan motstycke. Det finns en plats uppe i Uppland där det också finns inslag av den här geometriska, överflödet av geometriska figurer. Men i övrigt så är det här jordbo som de finns. Så det är ganska speciellt. Det ska man vara lite stolt över. Att det här är faktiskt en fornlämning av nationell dignitet som vi har. Så. Men vi kan traska vidare in på grafiken. Vi tittar lite på de här retro stenarna. Thank you.
Kan jag fråga dig, den där stora björken, den dubbla björken? Ja. Var den rötten eller hur tänkte ni? Oj, jag vet inte. Jag menar att den sitter märkt, tror jag. Du ser här, här finns resten av den. Den stod i våra. Jaha, bra fråga. Nej, men det där är nog, är det en björkstor verkligen? Ja, det. Ja, i varje fall. Jag är osäker faktiskt, jag minns inte. Vi har ju, i varje fall, du var inte med för att bestämma den. Det var 2 år sedan så märkte vi upp träd för att gallras. Det kan ha varit att den var dålig, okay. Som du säger. Men jag vet inte exakt. Ja, som ni ser då här runt omkring så är det otroligt mycket resta stenar. Och jag tänkte att de här kommer att flytta tillbaka. Nu ställer mig här. Eller bredvid. Sluta hacka. Så är det så det här. De är mittstenar i en stenkrets eller en domarring. Så ni tänker att det här är mitten. Så är det. 1, 2, 3. Och där är det 2 hål efter en sten som saknas. 4, 5 stenar i en ring runt den här mittstenen. Och att det kallas för domarringar, det är egentligen ett så här hittepå-ord som härstammar tillbaka från 1600-talet. För på 1600-talet, då visste man inte så mycket om, arkeologin var liksom inte riktigt född som vetenskap. Och man kände ju till alla de här gamla platserna ute i landskapet, men man visste inte riktigt vad de stod för. Och ofta så kallade man såna här gravar rösen och resta stenar för jättegravar. Man tänkte sig att det hade funnits en mytiska väsen ute i naturen, att de hade begravts och man hade rest de här jättestora stenarna. Men just såna här stenkratsar kallade man för domarringar. För att man hade en tanke om att man i forntiden hade haft ting. Eller man hade haft platser där man samlades för att bestämma saker. Och att det skulle finnas domarringar, det betodde då på att den som skulle dömas och begått något brott skulle sitta som anklagad mitten. Och sen skulle sitta en domare på varje sten och döma den här personen. Och domarringarna har nästan alltid ett ojämnt antal stenar. Så det var så man tänkte att det måste vara så. För då kunde det inte bli ojämnt. Eller så. Sen så är det förstås inte så, utan det är ett hittepå från 1600-talet. Utan det här är en grav från slutet av tiden före Kristi födelse kanske, eller århundraden strax därefter. Och jag ska också nämna det att det här, allting som vi ser här på jordbrukarfältet är med största sannolikhet brandgravar. Det vill säga att det är en period när man kremerar de döda. Man har inte begravt människor liksom hela i kistor som man gör under både tidigare och senare perioder. Utan det är en tid när man har ett brandgravskick som är väldigt, väldigt genomgående. Och det finns en hel del mystik kring det här. Det här är ju före vikingatiden och före järnåldern. Och när man tittar tillbaka till vikingatiden så vet vi ganska mycket om hur man tänkte och kände för sin religion och hur man såg på livet efter döden och sådär. I och med att vi har uppteckningar, gamla sagor och så vidare som pratar om Oden och Thor och Frej och de här vikingatida gudomligheterna. Men för tiden innan så är det fortfarande, det finns inga skriftliga källor. Så att all forskning utgår ju från det arkeologiska materialet. Det är allt vi har och allt vi vet. Så därav är det förstås också extra mystiskt med de här geometriska formerna. Vad betyder de egentligen? Vi kan fortsätta och titta på några fler och så går vi bort mot det stora röset här borta. Så sticker upp.
Men om man tänker sig en cirkel utifrån, radiellt härifrån, och går runt så här, så ser ni sen i stigen att den kommer upp. Där kommer den upp och går in. Just den här är ju att det råkar finnas en stig här. Man har gått och lagt fram den här cirkeln. Så vi får ändå föreställa oss att marken runt omkring här är helt full av den typen av former. Ja, helt full av vad? Den här typen av former, som den här cirkeln som vi ser. Ja, ja. Att de ligger liksom kant i kant i kant i hela marken. För nere vid Västerhaninge, det här gravfältet fortsätter egentligen ända ner nästan bort till mormontemplet kan man säga, i Västerhaninge. Mm. Och där fortsätter faktiskt ett annat gravfält, eller samma kan man säga om man så vill. Men Västerhaninge är ju väldigt uppbyggt, så där har man grävt bort väldigt mycket. Det så kallade Åby gravfältet. Och när man grävde där i olika omgångar på 50-talet och på 80-talet, då kunde det se ut så här i marken. Det är någon grejen som jag pratar om. Och man undrar ju verkligen vad man vill med detta. Vad är det man vill säga och vad är det man vill förmedla till liksom, livet efter döden eller till gudarna eller så. Så här får vi tänka oss att det ser ut här också under marken. Så. Kan vi fortsätta vidare? Och hur långt fortsätter det där i Västerhaninge, det där Åbygravfältet? Alltså det, man kan säga att det sprider ut sig som en platt, som, man kan säga att det draperar sig från kyrkan. Alltså kyrkogården har ju varit kyrkogård sedan medeltiden. Men troligtvis så har Åbygravfältet sträckt sig under kyrkogården och bort mot mormontemplet under platsen där Klockegården står idag. Klockegården och Åbygården. Där är det gravar under den här gräsmattan. Men hittade de inte när de byggde där nere vid den här nya, alltså nedanför mormorkyrkan? Ja, vid prästgårdsmattan. Jag tror att det heter så. Absolut, och det var inte så väldigt länge sedan de grävde där. Nej. Och hittade de, dels sitter de med en massa gravar. Ja. Och så hittade de en jättemärklig sak. Ja, det var ett tempel. Och det är väldigt roligt eftersom de sen byggde ett tempel. Liksom, ja. Eller så småningom mormonerna. Men man hittade en konstruktion som bestod av ett antal stora... Man hittade alltså stolphål efter väldigt stora pelare som hade stått i en, jag minns inte om det var femkantig eller sjukantig cirkel. Ungefär så som den som vi tittade på. Men där var inte sten, utan det hade varit stora trästolpar som hade stått. Och antagligen hade det funnits något slags tak över också. Ja. Och där i mitten så fanns det en begravning av en kvinna. Som hade begravts, om jag inte minns fel, på 400-talet efter Kristus. Och hon hade varit otroligt rik och hon fick guldföremål med sig i graven och så. Och det är också ganska unikt, jag har inte sett något liknande i Sverige faktiskt. Så det är så mycket spännande här. Men det fanns någonting där också där man kunde förstå att man hade kremerat dem där innan. Jag tror att på samma plats. Äldre i tiden kan det vara funnits kremeringsplats, va? Jag minns inte det heller, men det har du. Men det här måste vara någon slags port, va? Det känns ju verkligen så, eller hur? Ja, att, det håller jag med om. Även längre fram har det kunnat ha varit någonstans ingång. Och vägsträckningen här är ju otroligt gammal. För i äldre tider så färdades man ju helst inte på land. Utan man gjorde det enklaste att börja färda sjövägen. Men om man skulle färdas på land, då färdades man alltid längs åsryggar, om man kunde. Där går man i torrskog ofta. Ja, ja. Så det här har varit inte här som mest faktiskt. Det kommer fram i stigen av just att man har trampat. Det har ju funnits människor här för så många år sedan. Ja, just det. 3000 år sedan. Tänkare. Ja, men det är lite svindlande. Ja, liksom. Det är svindlande. Där
vad du. Ja. Borde vi gå ut på plats? Ja, alltså man ska ju... Man kan ju vara här och grilla och liksom... Man kan ju använda den här platsen till jättemånga olika saker. Och det ska man. Det är en jättehärlig plats och vit. Så kan man gå in och liksom... Man kan lämna lite grilla och sitta och grilla. Det är härligt. Men man ska inte elda på gravfältet av flera skäl. Så att man kan skada gravarna och man kan också... förstör dateringar på gravarna. Om vi någon gång skulle vilja datera så kan vi ta kolsyrekomprover. Och skogsbränder eller eldande faktiskt förstör det. Så det är faktiskt ett brott att göra det. Så det är lite synd. Och sen så, som sagt, så spricker ju stenar som hettas upp och går isär. Så, men det var inte det. Det var inte det. Det är djur som har gjort det. Tror du det? Ja, det kan det nog vara. För här ser ni kanske också att jorden är lite omrörd. Ja. Och det finns faktiskt en anledning till det. Det är att i våras så var det arkeologer här på Stockholms universitet som var här tillsammans med, det var studenter som var här tillsammans med sina lärare och Stockholms läns museum. Och de hade valt den här platsen för sin utbildning. För att lära sig att bli arkeologer. Så då hade det väldigt lite grävt på jordbrogravfältet tidigare. Eller ingenting förutom på andra sidan järnvägen. Så det finns förstås, det är mycket som vi inte vet på den här platsen. Så då valde man att gräva här och också på andra sidan vägen. Och en av anledningarna till att man ville gräva just här. Det var det här raset som vi ser väldigt, väldigt annorlunda ut. Om man tittar på de andra grävarna. Det är en stor, stor hög med sten. Och det troligaste är nog att röset är bland de tidigaste grävarna på gravfältet. Så den här rösen brukade man lägga under bronsåldern. Men det kan vara så att det här är den första graven här nere på gravfältet. Och man ville få lite mer ledtrådar för det. För att man kan inte... Att gräva ut ett röse, det är inget man gör en handvändning. Så det vill man inte lägga. Det vore också synd att förstöra röset på alla sätt. Här har man ju återställt och lagt tillbaka stenen så som den låg. Det är ändå möjligt att göra under den begränsade perioden av studenter. Men genom att titta på den här graven så vill man då se hur gammal kan den vara och hur gammal kan röset vara. Den här hänger ihop väldigt tydligt. Och här hittade man lite brända ben av människa och man hittade också ett litet spänne i brons. Som kläderdräkten från äldre järnåldern. Så får vi se vad som händer om det blir mer utgrävningar nästa år. Men jag är ganska små. Man ska vara väldigt försiktig med sån här plats förstås. Så att inte förstör den eller förstör den för mycket. Kan du också passa på att nämna det här med resta stenar kontra liksom platta, flacka gravar. Det finns en teori. Det är arkeologer som har räknat på det här. Man har tittat på vilka slags ben det har funnits i gravar vid olika arkeologiska utgrävningar. Och då har man dragit slutsatsen att resta stenar ska vara mansgravar. Väldigt tydlig symbolik tycker man då. Medan det
det här runda ska symbolisera det kvinnliga. Och det stämmer ibland, ganska ofta, inte riktigt alltid, men ganska ofta så stämmer det. Så att man kan dra den slutsatsen, om det är mycket, mycket resta stenar så kanske det är mycket mansgravar. Men här är det ju lite båda. Jag tänkte vi också ska gå och titta på en unik grav på gravfältet som är en skeppssättning som ligger lite här borta. Men det här svaret trodde du var bland äldsta alltså? Ja, ja, det tror jag. För den ligger ju så högt upp på gravfältet. Man ser att marken liksom flyttar nästan åt, ja, inte ditåt själv, men neråt åt olika håll. Och sådana här röken brukade man ofta lägga på den högsta punkten för att liksom markera sig själv i landskapet. Att nu är vi här, nu är det här vår plats. Då la man de här stora, monumentala rösarna. Och sen kan gravfältet ha liksom växt ut ifrån röset. Så den här är troligtvis en grav för en person, men den är ju liksom, vad kan det vara, 15 meter i diametern. Man har verkligen hela rummet i anspråk. Men gör man gravar tillsammans? Alltså familjen är tillsammans? Ibland. Det är inte jättevanligt. Nere vid Åby så vet jag att man hittade en stor stenpackning som innehöll ben från 30 personer. Då kan man undra vad som har hänt. Om det har varit en katastrof av något slag. Ja. Eller om det fanns något familjeskäl bara att man ville begrava tillsammans. Men det kan ju hända att det är någon slags by, en by i området som har små stenar och numerade vid varje sten. Är det inte, ni har inte hittat ben runt de här stenarna? Jo, alltså oftast hittar man ju liksom ben från en person vid varje sten, men inte alltid. Så ibland är det flera som är begravda. Vi kan inte riktigt, det finns inget sådär korrekt svar. Så vi kan aldrig få facit varför de gjorde så. Man kan bara gissa lite grann. Man kan gissa utifrån, när man tittar på benen så vet jag att man nere i Åby också identifierade många personer som hade en speciell typ av ben som är liksom ett sjukligt drag, eller genetiskt, som är ett av benen in till örat var format på ett speciellt sätt. Och då kunde man se utifrån benen att de var släkt med varandra. Ja. Men ja, det är väldigt svårt. Så långt man kommer ungefär. Så. Här då har vi... som är formad som ett skepp. Det kan man verkligen se. Ja, och den är också lite småklurig för den är lite så här lura ögat. För man ser ju den här stenen i mitten och då tänker man sig att det där är nog masten som ska stå mitt i skeppet. Men jag ska visa, det är ett jättestort skepp. Jag ska gå till andra änden av skeppet så får ni se hur långt det är. Här har vi liksom fören eller stäven eller vad man ska säga. Nu går jag här längs kanten. Ja, vi får sätta en väldigt uppåt. Oj. Jaha, okej. Varför har de byggt en båt som en grav? Eller en grav som en båt egentligen? Det är frågan. Det finns ju... Åh, nu börjar det regna känner ni. Ni får säga till när ni tröttnar eller blir kalla. Det är ingen fara, jag är också förut. Ja, jag har förut. Jag pluggar bara lite. Ja, vi har alla förut med er. Jag är jätteinklädd, så jag är Jo, det här med resande. Vi vet ju från senare, från vikingatiden till exempel, att man kunde resa till dödsriket i båt. Så det kan ju vara så att det hänger ihop med att man tänker sig att man ska göra resan till den andra sidan. Det kan också vara så att man har rest i livet och därför fått en båt. Att man har varit någon slags hövding eller skeppskapten eller liksom ledare lokalt.
För att man vet ju att man reste under den här tiden. Och det finns ju då århundradena strax efter Kristi födelse, 200-talet, 300-talet, 400-talet. Då är ju romarriket nere i södra Europa verkligen på sin höjdpunkt. Och så småningom på väg ner visserligen. Men personer från Skandinavien har rest till romarriket vid den här tiden. Och man har tjänstgjort som legionärer i de romerska arméerna. Och man har kommit tillbaka till Skandinavien och haft med sig romerskt glas och romerska smycken. Och så man har varit ute på långväga seglatser helt klart. Och det ser man, framförallt så ser man det på Öland och Gotland. För där finns det väldigt mycket sånt material bevarat. Mycket sådana fynd. Och vissa, en del också här i Mälardalen då. Och de som kommer hit till jordbrogravfältet och begraver, de bor ju här i trakten runt omkring. Och ungefär åt det hållet blir det väl, så ligger Karlsvik. Och där gjorde man också en stor utgrävning för 20 år sedan. Och hittade man en stor gård med ett långhus som var 43 meter långt. Och det, jag ska alltid spekulera, tycker jag man ska göra som arkeolog, för det måste man ibland. Och jag tycker att det är lätt att tänka sig att den hövdingen som nog satt i det där 43 meters huset kan vara personen i graven. Det, man får liksom försöka göra de där kopplingarna när man ser en miljö som har varit väldigt rik. Var kan han ha hamnat, eller hon för den delen, kan mycket väl ha varit en hon också. Så att man har haft stora rika gårdar här i trakten och man har säkert rest långt, långt, långt bort med båt. Här ser man också väldigt tydligt de här små runda kullarna som är lite sådär, lite låga. De är väldigt tydliga i djungeln här också. Stigen har liksom gått nästan rakt igenom en gravkulla här. Och man kan tänka sig att den här delen av gravfältet där det är lite extra kulligt är en senare del av tiden som gravfältet används, alltså fram emot 300-500-talet efter Kristus. För då går man mer och mer ifrån de här helt platta geometriska formerna till lite mer kulliga gravar. Och så småningom, under vikingatiden, då bygger man stora gravhögar som verkligen är sådär runda och bulliga i landskapet. Så här kan det vara så att det här är de sista som har begravts här. Senare under järnåldern så blev det väldigt viktigt med det här med ägandet av gårdar och mark. Och då började man lägga gravarna precis intill gården för att man ville visa på där är farfars grav och där är farfars fars gravhög. Och liksom, det är vi som äger, och de här gravarna är ett väldigt tydligt tecken på att det är vi som har rätt till den här marken. Så då har man övergett jordbrukfältet som ju var i hela bygden och så har man börjat begrava sina antivanter vid sin egen gård istället. Och det ser man ju runt omkring i Haninge också. Det finns gårdsgravfält vid nästan alla bondgårdar som finns idag. Så gårdarna ute i Haninge-trakten, de har levt på samma ställe i 1000 år. Det är ganska häftigt också. Tänker sig faktiskt att det är så lång kontinuitet i landskapet. Men har man hittat rester utav alltså människor i de här kullarna? Här har man inte grävt. Nej, det har man inte. Och om man skulle göra det, så tror jag att man skulle hitta just kremeringsgravar. Kanske lite keramik. Men för något enstaka smycke. Det är intressant att få bli lite mer arkeolog. Både och, tycker jag. Jag tycker att det är väldigt blandat. Jag tror att man måste vara, arkeologer måste vara försiktiga. Alltså det är en jättevärdefull plats. Och vi har ju en kulturminneslag, en kulturmiljölagen som berättar, där lagstiftaren har sagt hur man ska göra när man gräver. Och man ska ju gräva ut, om man till exempel ska bygga ett bostadsområde eller om man ska dra en väg, då måste man gräva ut för att inte det som är där ska förstöras. Sen när det gäller forskningsgrävningar eller grävningar här, då måste man verkligen tänka, varför ska vi göra det här? Är det nödvändigt verkligen? Måste vi? Eller ska vi bara låta det vara en vacker och härlig plats med liksom allt som är i fred, så att säga? Så det är verkligen ett avgörande man måste. Man måste tänka till, och det är länsstyrelsen som bestämmer. Så det är inte kommunen som bestämmer vad man ska göra, utan det är deras antikvarier som beslutar. Och man får ansöka om tillstånd och sådär. Så vi får se vad som händer om det blir några fler grävningar här. Det man gjorde på andra sidan vägen, så tog man upp några små rutor. Man trodde inte att det fanns någonting där, för det är väldigt platt yta. Man ser inga gravar, man ser ingenting. Men det som faktiskt kom fram, det var förvånande, var att djupt, djupt ner i jorden, när de precis hade dagen innan de skulle gå hem, då hittade de folkhål långt, långt ner. Så det har stått hus på andra sidan vägen. Så där har man
antingen har man bott där tidigt, eller så har man kanske haft ett kulthus eller någon samlingshus för just den här platsen. Mm. För det är ju inte en liksom, bondgårdsläge, utan det är en läge som är helt annat egentligen. Ett stort var det, eller? Ett stort hus, eller stort stolpål. Hur stort var det? Ja. Och det vet jag inte. Jag tror det var ett eller två stolpål. Och jag tänkte att de kanske får fortsätta nästa år och ta, se om de hittar mer. Så att de kan få liksom, en bild av hur det har sett ut. Och vilket ålder? Jag vet inte det. För de har skickat, jag tänker mig att de måste ha skickat C14-prover på analys. Men jag har inte sett några resultat än så länge. Kan vara också så att de väntar för att de eventuellt kommer tillbaka nästa år och se vad de hittar då. Om de kan hitta något fynd eller någonting som kan ge någon ledtråd till dateringar. Ja, så kan jag ju en tvärt dit. Kan också berätta då lite som vi är inne på att vi håller ju på nu från kommunens sida tillsammans med länsstyrelsen med ett projekt. Det här gravfältet har fått växa igen ganska kraftigt under många år. Tallar växer fort. Så många av de här tallarna fanns inte för 30-40 år sedan. Faktiskt. Men vi tycker att platsen ska hållas öppen. För det har ju varit ett beteslandskap här. Mm. Om jag fick önska fritt skulle jag önska mig en stor fårskott som gick där och betade. Ja, det vore ju det vore bra. Det vore bra på alla sätt. Men det går kanske inte rent praktiskt just som det ser ut idag. Men vi försöker ta ner träd och behålla lövträd och behålla värdefulla träd. Och dels för att hålla det öppet så att det är liksom fint att gå omkring här och man kan vara här och man kan... Liksom, man behöver inte bry sig om arkeologin som sagt. Man kan ha picknick här eller yoga eller meditera eller göra precis vad man vill. Men om det är öppet så är det lite lättare. Mm. Och sen också eftersom det finns en risk för rotvältor. Man har mycket träd och så kommer en storm och så går träden ner. Som vi gjorde de här på 70-talet. Bilden av träden ligger som plock i skinn. Då blir det gropar och de liksom, rotvältorna drar med sig gravgömmorna och då blir gravarna förstörda. Så det kommer vi fortsätta med i flera vintrar framöver och fälla träd. Och det gör vi bara när det är riktigt kallt, när kärlen ligger i marken så att man inte skadar marken. Och då har vi en häst här, för att vi kan inte heller köra in i skogsmaskiner på gravfältet. Utan då har vi en häst med en liten kärra som kommer och är så väldigt där försiktig med marken. Vad fint! Ja, men det måste vi. Måste vara försiktiga med den här platsen, verkligen. Det är så är det. Ja, då är frågan, känner ni att ni orkar med en liten promenad bort till andra sidan? Oh ja. Det är andra sidan. Andra sidan bort, då går vi ner ett par hundra meter ner till torpet, Björklund som ligger där. Så går vi under järnvägen och upp. Det är en ganska brant stigning upp på andra sidan. Lite små knallig. På andra sidan järnvägen eller vägen? Ja, på andra sidan järnvägen. Men det är bara 5 meter. Och så kan vi titta på, kan berätta om utgrävningen 93. Och så kan vi titta på den här unika solkorsgraven som syns väldigt bra just nu. Industriledare som ville koppla ihop Nynäshamn och hamnen med Stockholm. Och det var jättemånga olika turer kring det där. Det var stora företag som skulle finansiera, som man sökte pengar, man sökte tillstånd och hej och hå. Det var flera decennier harvande i den här frågan till dess att Nynäsbanan drog fram. Men att den drogs genom gravfältet, det tänkte man inte på då. Man hade inte den blicken. Man kände bara att liksom, vi ska framåt mot det moderna. Och det är så viktigt. Vilket år var det, sa du? 1901 så var banan klar. Så man byggde några år innan. Så det är 100 år sedan. Ja. Så det förstörde säkert jättemycket. Det är farligt precis. Och som ni ser, så vi tittar på skogen här, så ser ni de här resta stenarna som sticker ut. Överallt egentligen. Så gravfältet är liksom bara fortsätter. Det är jättestort.
Och när var det klart, det där järntåget? Järnvägen var klar 1901. Redan klart, ja, då? Ja. Sen så har man ju gjort dubbelspår och man har breddat banvallen. Några tillfällen. Och det var ett sånt tillfälle som man grävde på andra sidan järnvägen. Men sen den här stora gropen på andra sidan där, ja, där de kör sand eller vad? Ja, vid handleden där vid gruppplatsen. Ja, ja, där de har bott i gruppplatsen. Det är nog gammalt grustag. Grustag? Jag vet inte så mycket om det. Undrar, hur mycket som bor här? Nej, jag tror inte. Jag vet inte. Undrar hur gammal det är. Det är nere här. Ja. Jag kommer gruppplatsen att använda mig inte längre, men, ja, men jag vet inte, det måste vara under 1900-talet. Ja, det är kanske tidigare. Det är ju ett gammalt också. Ja. För jag tror faktiskt att vi måste ha funnits där på den sidan där det nedgrävs. Det måste ha funnits. För det högsta punkten finns faktiskt där. Ja visst, det är säkert jättemycket som har blivit förstört genom. Men ser du, den högsta punkten är där uppe. Vad tror du om den här högen? Den här, den här. Sen kan det ju för sig vara så att man har liksom grävt in någonting här uppe tidigare. Ja, det kan det säkert vara. Och samtidigt så är det nämligen så att den här vägsträckningen som vi går på. Det kan man se på gamla kanter. Den är jättegammal. Den är verkligen urgammal. Och det kan man också konstatera när man grävde här på grönfallet att den här vägen är liksom en naturlig gräns mellan gravfältet och en yta som inte är gravfältet. Man tänkte först att okay, det kanske är så att man har odlat på den där marken och har liksom skövlat bort alla gravarna. Det kanske hände för 500 år sedan. Mm. Så man hittade inget som helst spår. Ingenting på den här sidan. Nej. Så verkar det underbart att vägen har varit en gräns i landskapet för gravarna. Men den här, det är det som gick till Stockholm. Ja, ja. Men alltså, den här vägen är ju ett strå. Vilken snygging. Det var en riktigt ståtlig häst. Och där finns ju det här fina kärret. Finns det någon saga om det? Ja, det här är ett väldigt spännande namn. Domringskärret, ja, inte min. Och om man tittar tillbaka till bronsåldern, och vi vet att man har funnits här, man har haft gårdar här, man har börjat att gräva här på jordbrukarfältet, och nere vid kastgården så har man hittat ett offerfynd av bronsringar från bronsåldern. Alltså fyra stora halsringar här som man har runt halsen, som man har lagt ner som är offer till gudarna. Mm. Och vi hittade det vid en dikesgrävning på 1800-talet. Men Gullringskärret ligger inte så långt därifrån. Och under bronsåldern så brukade man offra i våtmarker. Så det finns ett antal exempel runt omkring i Sverige där man vet att i våtmarker har man hittat massor med bronsfynd. Som är liksom nedlagda som en slags gåva till högre makter. Så man kan ju bara fundera lite på vad som finns här nere. Nedanför det här jättestora gravfältet. Att man kan tänka sig. Men där hade inte funnits arkeologiska nej. Utgrävningar. Och det här torpet måste också vara urgammalt. Ja, det har nog blivit hundra år. Platsen, ja.
Vad heter det? Björklund heter det här. Björklund. Ja. Det blir farbror med massa katter när jag sitter på. Den har massor med katter. Så vi kan se. Det där var katthuset. Det var lite katthuset. Men det var katthuset. Det var lite sabbigt så där, va? Vad sa du? Det var lite sabbigt så där. Ja, det var det. Det var väl lite speciell man. Tänkte du köpa det då? Nej, det var inte en sån auktion. Utan det var auktion av deras saker. Ja. De som bodde där skulle flytta. Mm. Då köpte jag i alla fall en låda med grejer. Bland annat så låg det, och de har kvar ännu, har de på mitt sovrum. Små förkläden. Mm. Som små flickor hade, som var små piger. Mm. De är så tunna så tunna. Jag vet inte om de gick runt magen på mig, men de var väl tunna, 12-13 år innan. Jag vet inte vad jag ska göra med den där förklädnaden. Jag kunde inte kasta dem. Du får ta det till museet. Va? Du får ta det till museet. Du finns ju fan i museet. Museum? Nej, ja, så gammalt är det inte, så det är mycket. Jo, det är mycket. Jag pratade med min hembygdsgillet annars. Jag träffade dem igår faktiskt, de har ju en textilgrupp. Som är de jätteintresserade av just textilier, äldre och med Haninge, Bytten och alla möjliga. Ja, ja, men det är ja. Du ska ha dem kvar såklart. Ja, ja. De kanske ska titta på det, kanske får ju det om hur det ser ut, kanske inte vet om det. Det här är speciell modell. Nej, det tror jag inte, utan när flickorna växte upp förr i tiden så skulle de ju ut ur hemmet. För de hade så mycket barn, så fick jag med dem, och då när de kom till någon annans plats så var de ju småpigar. Ja, ja. Fick göra småjobb, och då måste de ha ett fullt hus. Ja, också en slags ritual, komma in i vuxenvärlden, ja. Liksom, när man är kanske 14-15 eller så, när man på den tiden, alltså för konfirmation. Man skulle ut i livet. Och arbetslivet också på ett sätt. Det är ju med gamla kister, alltså det är också så himla fin kvalitet. Det är en annan kvalitet, det är nog det som jag kan vilja. Man lakan på min gamla form, och de är inte fattiga. Kan lakan så jag går inte på tag i idag? Nej. Det är min helt underbara. Är det linne då? Ja. Linne? Ja, någon sorts linne. Ja. Det håller ju. Ja. Bergsbestigning här. Ja, det finns i alla fall en liten tid här. Bra, så gå försiktigt. Du vet att det är en staket. Ja, det är det. Ja, det är det. Dels så blir det, när man kommer hit så blir det väldigt, väldigt tydligt hur mycket som du var inne på där, vilken skada järnvägen har gjort på gravfältet. Så järnvägen har liksom skurit ett stort sår genom järnvägen. Det blir det tydligt här. Sen vill jag också peka på de här små växterna, gråfibblor. Jag är ju som sagt, jag skulle haft med en biolog idag. Tyvärr så blev det inte så. Men, och jag är själv väldigt dålig på växter, men jag, som arkeolog så vet jag att gråfibblor
De tycker väldigt mycket om fosfater i marken, höga fosfathalter. Så där det finns fornlämningar finns det ofta gråfibblor. De växer liksom mattor på gamla boplatser där folk har liksom gått omkring och slängt skräp och gjort saker genom många århundraden. Så de trivs verkligen på sådana platser, kan man se. Och som sagt, här på den här sidan, man ser ju skogskanten lite längre bort där. På hela den här ytan började man med en arkeologisk utgrävning 1993 för att man skulle bredda banvallen. Då hade man räknat gravarna här som man såg, och man hade sett 55 gravar. Så hade man budgeterat och sagt hur mycket det skulle kosta, man planerat för det här. Och så kom man hit och så började man torva av, alltså ta bort marktäcket. Och då insåg man att det var helt fel. Det kom fram över 200 gravar på den här ytan. Oj. Så plötsligt blev det kris, det var ju som bråttom. Och det fanns inga pengar, det fanns ingen personal. Och hur skulle man göra med detta? Då så kom man fram till slut, efter många vändor med länsstyrelsen. Jag tror till och med att det blev ett regeringsbeslut till slut. Att man grävde ut helt och hållet bara den tunna remsen som var allra närmast banvallen. Och resten, där lade man tillbaka jorden. Man lade ett tunt, tunt jordlager. Man dokumenterade alla gravarna. Man grävde inte ut dem, så alla ben och allting ligger kvar här. Men man lade tunt jordlager tillbaka. Och då bestämde man också sig för att bygga den här tunneln. Så att liksom allmänheten skulle kunna gå hit och titta på gravarna. Och jag har en bild från det tillfället här, ska vi se. Så såg det ut när man höll på och grävde ut. På Nyssal, var det som du såg på tåget? Och det var ju lite av en sensation då arkeologiskt, för att såna här gravformer hade man aldrig sett förut, och varken förr eller senare. Så graven här till höger, det är den som man kallar då för ekergraven. Och man hittade bara ett enda metallfynd, och det är en väldigt dålig bild, men det är en liten spänne. Så. Och det var precis likadant spänne som man hittade nu i våras här borta. Jaha, på andra sidan. Det var något som var dåtidens mode. Det var lite intressant att höra. Ja, jag visste. Men det var dåligt. Och vad var det för årtid, tror du, på det här spännet? Jo, men det är en romersk järnålder. Alltså någonstans mellan Kristi födelse och 400 efter Kristi födelse. Så tidigt? Ja, så tidigt. Det är inte så länge sedan. Ja, det var på. Det måste jag säga. Men så den här, fin den här. Ja, den här är ju väldigt, väldigt fin. Jag vet inte, den som sagt, man la på ett tunt jordlager. Men den finns den här stenen då, vilken utav dem skulle vara det? Ja, vi går och tittar. Vi går lite längre bort. För man kommer bort till den alldeles strax. Man får gå en 100 meter där till. Man kan se den väldigt tydligt, och speciellt vid den här tiden på året. Ja. Så, men det som man ser här också är ju så tydligt är att det här är inte högsta punkten, va? Nej, nej, precis, det är sant. Och det är vägen där det högsta punkten är där. Mm. Och där är väldigt stora stenar. Ja. Och här uppe så ligger ju det här blocket här. Jalistenen. Ja. Som ni säkert har sett, som nu är den belyst, tror jag, med kommunvapnet. Men det är den gamla avrättningsplatsen, och den har ju varit använd som avrättningsplats, alltså från medeltiden och framåt, men man måste tänka sig liksom, även i förhistorisk tid, att de här jättestora blocken, att det har funnits tankar kring vad det här var, att det kanske har bott någon grumlighet inne i blocket och sådär. Vi ser att under bronsåldern så vet man att man gärna håller på eldar intill sådana här stora block. Så att det är säkert så, som du säger, att uppe på högsta punkten har det också varit någonting. Mm. Där finns väldigt mycket stora stenar. Och jag undrar ifall de tagits dit för att det är stor grop där, för att folk ska inte ramla ner. Oj! Eller är de arkeologiska, de storstenarna där? Det vet nej, inte det du. Nej, det tror jag inte att de är. De kan ju bli stickade någon gång. Men du har inga säkra uppgifter om de där uppe? Nej, inte sådär. Det kan kanske vara så att de har flyttat tillsammans med vägen, när man har byggt vägen. Det kan vara vägbygges säkerhetsanordningar också. Ja. Som har tagit liv.
Är det det som är det stenet? Ja, här ser ni att mitten är här. Ja, så fint. Det är ju att man troligtvis hade någon form av solkult. Nu börjar det verkligen bräka ner här. Nu börjar röra upp oss tillbaka sen. Men det är... Man är väldigt upptagen med att elda. Man eldar i stora härdsystem och man börjar bränna sina döda. Det är ju ganska intressant att man plötsligt börjar skicka de döda till efterlivet genom eld. Så de flesta arkeologer tänker sig nog att man hade någon typ av solkult. Och att jordbruket blev väldigt viktigt under den här perioden. Och jordbruket kräver ju det här med årstidsväxlingar och solens återkomst efter vintern och allt det här. Så det kanske är så att det här är ett soljul. Att det är liksom en sol... bild av solen. Vi kallar det för ekegraven, men en del som ett soljur, och det kanske kan det mycket väl vara. Ja. Så hit kommer man inte så ofta, men den är väl värd att titta på, tycker jag. Men det är tre stora stenar i mitten. Var det så också, ursprungligen? Det såg ut så här. Här är det. Så här ser det. Det är tre stora stenar. Ekegraven, sa du? Ja, jag tror att jag har vänt den så. Är den rätt Ekegraven. Eftersom hur vi står? Tre stycken där, ja. Så vi står ungefär här nu då, står vi. Gud vad fint. Men de finns nog på internet någonstans, eller? Ja, jag tror att den här ligger ute på Haningens webbsida faktiskt, under på jordbiografen. Ja. Sådär. Men hur var det du sa att de gjorde... Du sa att de tog beslut att ta ett litet skick och lägga någonstans, förstod du riktigt hur var det? Är det du menar just det skiktet som var under järnvägen, eller? Ja, alltså det som var allra närmast banvallen, när man liksom var tvungen att göra markarbeten. Det grävde man där. Ut helt och hållet. Ja, yeah. Det som är, jag tror att det var då man gjorde dubbelspåret kanske. Ja, precis. Men det som där vi står nu, där grävde man inte ut, utan man lade tillbaka jord bara och bestämde sig för det här som vi vill spara. Så att vi har inte råd och vi har inte tid och det är en sån speciell plats. Så att det skulle kräva mycket mer. Men det fanns ju så att höjde barnvallen. Jo, jag tror att det var då man gjorde dubbelspår och liksom gjorde ett stort smörjarbete på. Så därför är det svårt att se vad en strimma, vad det var. Det kan man inte se. Nej, det kan man nog inte se där faktiskt, vart de slutade gräva. Men ja, det är väldigt tydligt ändå att gräva faktiskt. På båda sidorna om järnvägen och det finns flera stora resestenar. Ja, ska vi vända? Men det där med... om vi tänker på galler... Gallstenen, ja. Och... Men den tiden mellan gallstenen och det här som är här, det är ju det är nog 1000 år. Ja, alltså det är ju... Det är många de hänger inte ihop. Men ja, båda... det kan ju ha stått där i tusentals år. Ja. Man... Ja, den har nog stått där i tusentals år, men man hade det inte som avrättningsplats. Men det vet vi inte. Det är snarare, det verkar ju som att det här har varit någon slags stor prästgård. Där, jag med tror inte med folk avrättade varandra på det sättet förr i tiden. Snarare tvärtom, man kunde bli avrättad för små saker. Till och med. Ja, det vet vi ju inte, varken dit till eller från egentligen. I vår avseende. Det stod ju att han den sista avrättades här för en liten skuld. Ja. Det var ju på 1800-talet. Det är dokumenterat. Så som sagt från alltså, tiden före medeltiden, från vikingatiden och ännu längre tillbaka, det
exakt, det vet vi ju inte. Mm. Sen så tror jag att gallstenen är ju så himla speciell i sig. Och den har ju legat också uppe på krönet liksom, av åsen och så man har färdats förbi. Så den har säkert haft någon betydelse. Men den har säkert gjort någonting där, kanske liksom, samlats där. Så det finns andra exempel på när man har grävt ut kring stora stenblock och hittat spår av eld och så från tid, alltså förhistoriska perioder. Men det vet vi ju inte, vi vet ju inte det. Det är jättemärkligt ställe egentligen. Där man ligger inklämt. Och där finns väldigt fina två berg. Det är väldigt fin bergakullar här också. Som också verkar vara någon slags bostadsvänliga. Man skulle kunna haft en halv bara igen. Några tallar lagda över. Min gamla arkeologilärare brukade alltid säga att om man ska hitta de bästa förhistoriska boplatserna så kan man bara följa arkeologistudenterna. För där de sätter sig och fikar, där har folk bott. Och det är liksom i solen. I de soliga lägena, liksom skyddade liksom vid bergssidor, i sydläge. Där dricker man gärna kaffe och där bodde man gärna under stenåldern. Det är liksom så logiskt och enkelt. Så. Men ifall ni håller på avrundan, då vill jag berätta att... mitt namn är Ditta Retuma och vi håller på att återupprätta urfolksting här. Och vi håller ritualer. Vi håller blod 8 gånger om året. Och det är det som är det här soldjuret. Det är ju 8 gånger i kalender också. Kan man säga. Vad sa du, någon sorts förening eller? Ja, Östersjö urfolksting. Östersjö urfolk. Och varför är det så stort? Därför att vi hade ju skepp. Östersjö var ju vår sjö bara. Det var inte ett hav. Så man åkte ju, som du sa, kors och tvärs. Danskarna stannade här när de skulle till Hälsingland. Och Helsinki var ju stort. Det är ju där som man säger go to hell. Därför att det var ett stort ting där. Och man kunde avrätta stora brottningar där. Så om man ville få någon ordning i stora frågor så kan det hända att man åker dit och så vidare. Men jag kan ju ge er visitkort så ni kan kolla. Vi har en webbsida också. Så som vet så många här. Jag har inte träffat på er förut, men jag har sett många tillfällen att man gör, alltså det är många som nyttjar gravfältet för ritualer av olika slag. För det är ett levande sätt och det måste man fortsätta göra för att det ska bli levande. Jag hade precis så många visitkort som vi är. Och för vad det handlar om är att urfolk har diskriminerats här faktiskt. När kristendomen kom så kom det ju med, det var stor massslakt här för att införa kristendomen. Och i hela Europa var det. Och det är fortfarande så att kristendom har ju kommit bort från statsmakten bara 8 år sedan. Eller när kom det? 10 år sedan kanske. Skildes det från staten. Så det är väldigt påtvingad lära. Och så skyddsplatsen för mormonerna så där är också en fråga om den står där. För det är ju helt främmande. Och det finns inte ett enda urfolkstempel i hela Sverige. Och det vi håller på att försöka återskapa. Vi har ett projekt att bygga upp det nu. Så där Lundaskola står, där kämpar vi med kommunen för att återfå den platsen som de har gett iväg till IKEA. Så vi har ju hävt det köpet. Okej, då får vi följa det ärendet. Men om vi inte vinner den så kanske så bygger vi här bakom kullarna. Här? Ja, det blir nog svårt. Det tror jag också. Jo då, det är väldigt fint här. Man ska följa bara samma kallarna. Det är ett arkeologiskt område. Ni får ju såklart vara på, som alla andra. Alla får bruka gravfältet så länge man skadar gravfältet. Man kan inte bygga på det. Nej, men det handlar om massor faktiskt. Och som fortfarande pågår. Det får inte vara så att här kommer bara främmande religioner och skapar krigs... företag där vi måste jobba i deras krigsföretag, så har de förstört nu Libyen, du vet. Ett helt fredligt stat har förstört med Sveriges krigsföretagsbeslut och vapen.
Och vi tvingas jobba där. För att vi har inte våra tempel här. Och vi bestämmer inte över arbetsmarknaden här längre. Så får det inte vara. Så man kan faktiskt se det här territorium som ockupation, ockuperat mark, som vi måste återkräva. Ser du den här stora stenen som ligger ner där? Det är den största stenen på hela gravfältet. Okej. De har ramlat och till. Gjorde de det där? Nej, jag tror faktiskt att den låg ner redan på 90-talet. Jo. Ja. Och det ligger en sån begrovs gravröset också. En sån vält, ja. Ja, just det. Precis, ja. Men det är ju stora stenar här, helt naturligt. Ja, det är så. Det kan hända att de där höga uppe är också härifrån. Försöker låta som om inte din finns. Okay. Ja, jag vet inte vem du har haft kontakt med, och, men ni har ju samma rättigheter som alla andra. Nej, det är inte så. Urfolksdeklarationen finns det. Declaration on the Rights of Indigenous People. Jag tycker du ska skriva till politikerna. Det är de du behöver snacka med. Ja. Vi ska var och en samarbeta tillsammans, inte bara politiker. Mm. Politikerna är anställda av företag. Ja, politikerna är ju folkvalda, så prata med dem. Och jag ska vara med 6 november. Hej då, tack för idag. 6 november så har vi sökt att kunna tala till dem. Okay. Men så länge vi har skrivit så har de ignorerat oss. Jag förstår. Och det här är inte så roligt. För det här gallstenen står där. För man ska inte begå brott mot urfolk. Nej. Och hela Jordbro redan är typ ockuperat plats nu. Jag håller inte med dig. Men du får lycka till men med dina försök. Men du får höra vad jag säger ändå. Även om du inte håller med dig. Nej. För vi kommer att komma till er med Östersjö urfolkstings beslut. Mm. Och vi kommer att säga att folk som är ledare ska ha dödsstraff vid gallstenen. Ifall ni inte hör på oss. Så jag pratar om. Det här är väldigt allvarligt. Det är väldigt obehagligt. Så att jag avslutar nu. Nej, men du måste förstå att det här är väldigt obehagligt att det planeras massmord och pågår massmord på urfolk. Och det pågår. Men vet du vad du pratar om? Du pratar om en fel person. Men du kan inte vända mig ryggen på det här viset. För det pågår massmord. Och det trycks in andra människor. Och urfolk hörs inte på. Och det finns inte ett enda tempel och det kommer mormonerna med de här
USA dollar och bygger upp sina tempel här. Och ingen hör på. Jag kan inte hjälpa dig. Men du ska inte säga det överhuvudtaget när jag säger att vi dör ut här. Och det är okej. Okay. Nej, men det som du pratar om nu, som jag säger är obehagligt, det är att du säger att ni ska avrätta folk vid galgstenen. Det är så de brott som begås av människor som har tagit över makten här är sådana brott som urfolk skulle tagit människor till galgstenen för. Mm. För de tar urfolks mark, de gör det till en krigsläger, sätter in andra människor och tvingar sin ordning på urfolk. Och urfolk måste jobba i deras företag som skapar vapen för att mörda människor som kommer hit sen och ockuperar oss. Det här är väldigt ond cirkel som kan brytas bara genom samarbete med urfolks rättigheter. Har du förstått mig nu? Jag hör vad du säger, men jag kan inte hjälpa dig i min tjänst, förstår du? Du kan. Nej. Du kan våga sätta dig i vad vi gör istället för att så som du reagerade nu. Oj, det är obehagligt. Vi skiter i dem. Så det är så ni gör. Ni måste ta er tid, förstår du? För det här fältet är inte bara en historia. Oj, nu ska vi släppa till dig. Det är inte bara en historia som är egentligen en kristen dödskult. Behandlar det som ett historia. Det här är ett levande plats av en tid då urfolk hade sin ordning här, sin kärleksordning, sin fertilitetsordning. Den här gården som finns där, hon sa ju själv att det var så många barn de hade. Det var så många barn att det var stor fertilitetskult. Men nu har inte människor råd ens att ha bara unga längre. För man måste springa och jobba som galna ekorrar hela tiden. Och så måste man stoppa in dem i barnförvaringsställen där det finns ingen kärlekskultur längre. Där man skapar människor utan urkultur. Och vi har rätt att föra det här framåt. För det pågår helt enkelt massmord här av vår folk. Och ni måste ta tid att sätta in vad vi säger. För vi har rättigheter och de struntar i det. För Sverige har tecknat Declaration on the Rights of Indigenous People 2007. Men de ibland struntar i det. Och vet du varför? Därför när vi har nu ringt och skrivit och begärt att Sveriges stat ska legitimera sig, så har de ju faktiskt sagt att det finns bara regeringskansliet har 11 företag registrerade för DUNS godkänt. DNB från DUNS & Bradstreet. Och det är väldigt viktigt för att behålla staten, för just nu har den bolagiserats bort. Det finns bara ett företag, Haninge kommun, det är aktiebolag. Och likväl regeringskansliet, de här 11 departementen, de är alla aktiebolag. Registrerade i USA. Vi har inte kollat det. Men vi jobbar fort för att restaurera staten. Det är det vi gör. Och få ordning. Så det blir egentligen bra. Och inte lätt. Det som skrämde dig, det är ju läskigt verkligen. Men det måste ju ställas, människor som har tagit allt från oss måste ju förstå att det fanns ordning som ställde till svars människor som gjorde sånt. Som stal mark och
och tvingade till slaveri. Men de skyldiga tänker ju inte dra till gallstenen. Nej, jag hoppas inte. Vi har inte heller såna möjligheter. Men, och det är faktiskt tecken på att det finns inte stat längre här. För det borde finnas möjligheter att döma de skyldiga som har sålt bort alla bolag. Och bolagiserat allting och sålt bort till utlänningarna genom börsen faktiskt. Och genom digitala pengar. Som är inte pengar heller. Så vi kommer få ordning. 6 november kommer vi gå till kommunfullmäktige. Och det är det enda sättet att... För kommunfullmäktige är det som liknar gamla tinget. För de föreställer ju några folkvalda. Fast där är det också mycket fusk som pågår. Men det är därifrån vi kommer in och försöker återskapa ordning. Vi kommer begära att de visar upp kontrakt. På vilket sätt de har... Varför de kan tvinga oss att använda de här chip-visa kort. Där de kan kontrollera var och en helt och hållet. Och vi har ingen arbetsmarknad som är. Och ifall det lyckas, då kommer vi att återfå den här platsen. Mormonerna måste flytta på sig. Men det viktigaste är såklart att vi kommer att ha våra egna marker där vi ska ha egna skolor och högskolor. Och egen arbetsmarknad. 999 hektar mark kräver vi i varje kommun för att leva i vår egen ordning. Utan att bli påtvingade leva i USAs ockupationsmakt. Och då kommer inte människor behöva arbeta mer än ett par timmar i veckan, faktiskt. Det blir helt annorlunda. Tack för idag. Hej då. Nu ska jag gå så här hållet. Tack för idag. Hej då. Hej då. Kan man komma in? Du är med Lemmy Kitta? Kanske. Jag måste fråga. Jag vet inte.
Broder, kan ni komma? Ja. Hej, hej. Jag vet inte. Jag tror kan man komma in? Vad ska du göra eller? Se kyrkan? Ja. Nej, egentligen kommer bara in och kommer inte längre in här. För det är bara matsal bort här. Så att det... Värma upp sig lite. Jaha. Ja, nej. Inte här inte. Det är inte lämpligt om man inte ska ha ett ärende här inne att göra. Så att säga. Ja, det finns inte så många ställen att värma upp som är. Det är ingen sån här kyrka för liksom bara som man kommer in och vara tyvärr. Utan det... Håller ni på med dop eller? Nej, ja, här är vi har många saker inne. Vi arbetar här i Herrens tjänst kan man säga. Men så att det ja. Kan vara den ena eller andra. Men för att vara här så krävs det att man liksom är medlem i kyrkan. Och man gör så, det är väl mot vår kyrkan. Så. Det finns en kapell där. Ja, den skulle där kan du komma in. Ja. Där? Ja. Är det uppe där? Ja, det kan man inte. Där, ja. Precis, det är en vanlig kapell. Där är alltid alla välkomna. Okej, okej. Okay. Tack så jättemycket. Ha det så bra. Känner ni var det finns någon tempel som är öppen hela tiden, hörde jag? Vad sa du? Det är ju någon tempel som är öppen hela tiden, sa de. Men det var låst och det var stängt också. Tempel där uppe? Men det, där kommer man inte in. Nej. Och det här är kyrkan. Det är här. Och här är gästhemmet. Ja. Men det är så det får vart du ska. Men det är ett tempel här, nej. Där är templet. Men kan man inte gå in? Och där är kyrkan. Och man kan kunna gå in i kyrkan. Ja. Jag tror att missionärerna sitter där nere, eller sitter de, jag vet inte sitter. Är ni, hör de här ihop? Ja. Okay. Eller det här och templet hör ihop. För här sover man och där går man i templet. Så ni är också medlemmar? Ja. Okej. Okay. Men varför får man komma in där? Man måste ha en tempelmeditation, alltså man måste ha för biskopen så här att man kommer in. Men
Kan ni berätta lite vad ni gör där när ni kommer? Jakob, du kan komma. Får du berätta vad man gör i templet? Hej. Hej. Ja, jag ville ta reda på vad man gör i templet. Jag blev inte insläppt. Jag fick komma in där och värma upp mig, men de släppte in mig. Inte in mig. Nej, det är fri för templet. Alla kan komma in, men man måste liksom vara förberedd för det. Så det är inte så att det är bara någon som får komma in, men hvis vi vill komma in i templet så måste man vara klar och liksom förbereda sig, så man är medlem och så måste man leva Guds bud, för det är ett väldigt heligt ställe. Men skulle du träffa missionärerna eller något? Eller var det bara... Ja, jag började gick med mig. Men missionärerna, om de är här så kan de ju berätta allting. Ja, det är det jag menar, men jag tror inte de är här. Jag ska kolla missionärerna här. Nu kommer inte riktigt. Känner du någon som är medlem av kyrkan? Nej, inte riktigt så, nej. Nej, okej. Okay. Ja, för det är... Alltså kyrkobygget här är ju... De möts ju varje söndag. Och där snackar de om Gud och budene och vad man ska göra här på jorden för att komma tillbaka till Gud, ikke sant? Och i templet så gör man mer tingene som man trenger göra för att komma tillbaka till Gud. Så man lär lite mer om Guds plan. Okej. Okay. Har ni missionärernas nummer? Nej, jag borde egentligen ha det, men... Men ni är här på besök, eller? Ja, eller vi skulle bara hälsa på. Jag är från Norge, så... Ja, vi skulle bara hälsa på. Är ni alla från Norge, ja? Nej, jag och Camilla är härifrån. Ja, vi är från Västerhaninge. Mm. Ja, okej. Men i alla fall, ni är från kyrkan. Ja. Mm. Men tack så jättemycket att ni berättade lite och så. Ja. Det var ju trevligt. Men när möttes ni på söndagar? 11. Ja, så klockan 11 på söndagar så möttes ni här, inne i kyrkobygget. Och där är det många medlemmar runt här i Västerhaninge som... Så det är som vi tror, och det är också missionärer där som kan... Man får ge sig till tors till klockan när de är på söndag. Ja. Det får du göra, för då är de här, jag lovar. Okay. Vi kan hjälpa dig då också. Ja. Tack så jättemycket. Varsågod. Ha det så bra till Norge också. Samma.